Hallå Anita, tjenare! Tjena, tjena! Hur är läget i Kiruna? Ja, det är lite regnigt men annars är det bra. Du Anita, kan inte du berätta vad du kände när Daniel ringde upp dig för att berätta att du vunnit i Postkodlotteriet? Ja, jag visste ju ingenting. Hallå Anita, det är någon som vill prata med dig här. Ja, Anita. Hej Anita, det är Daniel Paris, jag ringer från Postkodlotteriet. Hur står det till? Jag blir lite chockad, är skämt eller? Ja, jag trodde inte att det var sant. Så det tog några dagar att smälta det där. Du blev ju ganska överraskad av din man Dan där, eller hur? Ja, när den där konfettibomben kom. Ja. Du vinner 200 000 kronor! Du skojar! Nej men gud, jag dör! Jag skakar! Jag börjar gråta! Jag ska faktiskt bjuda mamma och familjen utomlands när pandemin är liksom, alltså när det blir lite stabilare. Ja. Har du hunnit göra något mer för pengarna då? Ja, vi har ju renoverat lite i hallen. Det har vi gjort. Är det konfettimannen? Ja, precis ja. Möllevaden. Ja. Hur reagerade grannarna på den här vinsten? Ja, de blev ju jätteglada. Men är det fler som har gått med nu efter att du har vunnit eller vad tror du? Ja, jag tror det. Och sen har jag en annan granne. Hon vann ju 100 000. Hon skulle lägga nya fönster nu så. Vad härligt. Tack så mycket för samtalet. Tack själv. Och lycka till med de här resorna så småningom. Ha det gott hörni. Ha en trevlig sommar. Detsamma. Ja, du kan också vinna med dina grannar i sommar. Ta chansen på postkodlotteriet.se.